Skådespelarna Kate Blanchett och Kristen Stewart är några av de 82 kvinnor som för en vecka sedan marscherade upp för trapporna till Cannes filmfestivalpalats för att manifestera för jämställdhet inom filmindustrin. En annan person som också var på plats i egenskap av frontfigur för Tystnad tagning och talare var skådespelaren Eva Röse som höll ett fint, och hyllat och omtalat tal. och som har kommit hit för att berätta lite om det. Hej, Eva. Välkommen. Hej. God morgon. Tack. God morgon. Du, för tredje året i rad så bjöd Svenska Filminstitutet in till ett event om jämställdhet under den här eh, Och Du var först ut med att hålla tal. Hur var det Det var fantastiskt. Var det. Jag var jättenervös. Jag är aldrig nervös. Men det var liksom för att eh, Jag skulle föra så många talaren, kändes det som. Även talan. Jag var där liksom som medlem ur tystnadtagning och inte som en stor representant eller egentligen Men... Mm. Jag talade med många systrar på ryggen. Liksom. spännande. Jag förstår verkligen att du var nervös, mm. men vad spännande när du säger att du aldrig brukar vara det, mm. och att du plötsligt var det. Mm. Det var Va fint. Jag stod så här i och jag bara ja. Alltså jag har puls, det är bra, det, det kommer bli bra. Ah. Och det var, liksom, för det var ju samlad världspress och det var feminister i salongen, det var fullsatt så det var liksom, det var en stor sak. Och det fanns en förväntan. Ah. Såklart. Mm. Hur var hela, om du bara liksom tar ett grepp på hela filmfestivalen i Cannes, det var ju första året nu som till exempel inte Weinstein var med, mm. överhuvudtaget. Mm. Eh, präglades den tycker du av mitorrörelsen? Jag kan ju verkligen bara svara för min lilla nisch där, där, där jag var, men mm. eh, alla samtalen var ju, det var ju väldigt mycket samtal om detta. Eh, var jag än hamnade, vilken middag, vilket mingel, liksom vad man än var. så var ju det här Självklart kom folk fram till mig för att tala om talet. För hade de inte varit där själva, så hade de hört om det. Så Det var så fantastiskt kul på det sättet. Hur långt var talet? 10 minuter. Och vad sa du? Oh, jag sa så mycket. Jag sa så mycket till det. Men jag hade velat säga mer. Ja. Men bland annat, dels så berättade jag för dem som var där liksom lite om vad tystnadtagning var, som ju var skådespelerskornas uppror ja. som drog igång en liksom, hashtag-fest med 64 olika yrkesgrupper i Sverige. Hundratusentals liksom, kvinnor. Ja. Och detta uppropspreds har spridit sig i flera länder. Mm. Norge, Danmark, Finland, Frankrike, USA. Alltså själva tillvägagångssättet. Men menar du att Sverige var liksom lite front... Ja. I, I det sammanhanget? Ja, på det här sättet. Som vi gjorde det. Ja. Inte hänga ut enskilda personer, utan gå som en stor liksom armé som mm. ville berätta om någonting för att nå ett högre syfte. Ja. Det är ju det som är vår grej. Mm. Så dels berättade jag om det och sen pratade jag om jämlikhet, quality, Alltså hur vi måste nå det i vår bransch och i vår eh, värld. Mm. Alltså i vårt samhälle och så. Men hur, och vad sa folk när de kom fram till dig? efteråt? Några, en man bland annat, visade sina klinex. Han hade gråtit så mycket. han var helt så trasiga. Mm. Folk, några, folk hade varit, blivit väldigt berörda. Många hade gråtit och känt, ja, det, var, det, var, det var mäkt blandat med sorg och också liksom någon slags framtidshopp, kändes det som. Alltså de där, jag om. om jag nu ska göra en personlig reflektion det är där jag blir eh, ibland lite orolig För Jag funderar på kommer någonting att förändras på riktigt. Ja. Vad känner du? Jo, men Jo Det kommer det, absolut. Det, finns ju abs det, det är ju så det måste bli. Vi kan ju inte vara kvar i detta. när vi väl har dragit upp persienen. Däremot ska vi inte vara blåögda och tro att det kommer gå jättefort. och nu är allting över. Det var en liten storm i höst och nu är alla på banan. Så är det ju inte. Mm. Sverige ligger ju i framkant, vi är ändå ett, liksom, ett land som ligger långt långt efter. I, i, i våran liksom, sfär, i vårt land, ligger vi långt bakom. <kör> ändå ligger vi längst fram i ledet i ja. världen. Ja. Så att Vi har ju otroligt lång väg att gå. Men det är därför vi måste börja igår egentligen. Mm. Alltså vi, vi kan inte vänta längre. Mm. Och det handlar ju om liksom statistik, siffror. Det är inte fråga om känslor. Det är fråga om absoluta fakta. Så därför är det, inte längre, det, finns inget, det är inget förhandlingsbart. Det är inte fråga om en åsikt. till exempel. Jämlikhet är ju inte en åsiktsfråga. Man måste dra tunga last för dem som är helt så här. Har det inte, har inte gått över? Har ni mm. inte tagit det lite för långt? Men du, jag tänkte på, det var ju flera... ju All, alla lär sig nu att säga ifrån i varje enskild situation. Mm. Det är ju en förändring som man märker. Och Det var ju flera såna här situationer under cannes Filmfestivalen där folk sa ifrån. Bland annat så läste jag någonting om att det var några som tog av sig sina höga klackar när de gick upp för röda mattan. För tydligen så finns det i några stadgar eh, att man måste ha höga klackar om man är kvinna och går ja, på röda mattan. men den, den regeln... Så att, ah, där ser man ju det. Ja. Nej, men den lagen togs ju bort. Liksom, ja. eh, faktiskt. Men när jag skulle på röda mattan så hade jag på mig gympadojor, men jag hade ett par skor i. Ja. i klä, eh, ifall att de skulle säga att du får gå ah, av? Nej, de var ju väldigt snygga. Men det var ju så dåligt väder så att jag ville inte heller liksom, man kunde inte ha vad som helst på sig. Man fick ha, liksom, men då var det en tjej framför mig i, som blev stoppad av en vakt för att hon hade lågskor. Men hon liksom bara tittade på honom och gick förbi. Det var så skön. Alltså, vad skulle han ju säga? Här... jag var redo så här jag bara, vad ska han säga? Ska ja. han henne alltså, släpp fram mig ja. för att jag kommer ta honom. Nej men, men för jag tänker också att det här är ju mäckat. Det här det blir liksom inte tjuvserien så här Nej. för film alltså för varje enskild individ så är det ju också stort att få vara en del av det här sammanhanget trots allt. Mm. Kan man ju tänka sig mm. att våga protestera betyder ju också någonting. Ja, om en så lite. ja, exakt för det ska vi säga det är såklart att det är en kul cool grej med klackskor men det är liksom en mikropromilla av det Dit vi vill nå, Men såklart ger det ger en bild av såhär, vem satte den regeln. Ja. Fan, gå själv i där jävla klackan ja. en hel kväll, gubbjävel. För att se hur kul det är. Så att, men ja. En annan större protest tyckte jag, det var, den här, det var en film som väldigt många valde att lämna. ja Du också. Mm. Berätta. Nej, men jag var på von Triers premiär. Mm. Och jag, var jätteglad för det. jag var jätteglad för biljetten och jag tyckte väldigt mycket om hans tidigare filmer. Mm. Men nu var det liksom en film som jag absolut inte kunde se klart. Den handlar om en man bland annat som mördar kvinnor. Och jag såg det inte till slutet, så att självklart kan jag inte uttala mig om hur den slutar. Jag vet att han får sitt straff, men det, jag vill inte följa med på den resan. Och Jag kände i salongen att det var sjukt. Jag har längtat efter den här kvällen. Mm. Jag har, liksom, det har vänner som har varit med. Och liksom, i filmen eller gjort filmen. och så. Mm. Och så kände jag att det, det går att inte att sitta kvar. Alltså jag fick en fysisk reaktion, ungefär så att Ungefär man bevittnar en bilolycka. Alltså mm. Man blir rädd. Man får, man, mm. man får en rädd känsla i magen. Och Jag blev rädd för, av, av filmen. Jag tycker det var så jävla obehagligt. Förlåt att jag svär. Jag kunde inte sitta kvar. Du reste upp och gick. Ja. Det kan inte vara jättevanligt i kan det, är det är det? Och lite, Det tror jag. Folk där ropar ju, och de står och klappar. Alltså det är ju okay. mycket, mycket mer jag var lite stärkt av det. Ändå, att jag vet att här kan man ju få ropa och här kan man ställa sig och klappa om man vill, eller gå mm. om man vill. kanske. Mm. Men det var, jag, jag var nog först att gå, tror jag, för jag gick mm. ganska tidigt. Men sen var det ju flera andra som också ja. valde att gå. Och Det jag då har kunnat läsa mig till, eftersom jag själv inte var där, det är ju att det var bilden av kvinnan som, var, som inte gick att... liksom... Nej, men alltså, förstår du? Den var så, det var så otajmat med den här filmen. Ja. Jag, äh, nej, det, var, det var helt fel. Alltså, sättet hur man slaktar kvinnor, hur man skär brösten av dem i närbild liksom, hugg, med huvudet, och man dödar ja. barn... Nej, Det mm. var, var feltajmat. Mm. Han är en provokatör och har gjort fina filmer. verkligen coola. Och, men alltid med kv utsatta kvinnor, mm. eller så, kvinnor som på gränsen till vad man nu ska säga. Eh, han har ju tassat där förut, men det måste man ju få göra som konstnär. och så vidare. Men det här var för mycket faktiskt. Mm. Ja, det var ju verkligen också en protest eh, som uppmärksammades. Ja. Eh, för vet du vad jag sa? Förlåt, du, stoppa nej. mig när jag pratar för mycket. Sure. <laughs> nej, men bland annat I talet... Ja. Alltså, vem, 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 vems historier berättar vi? Ja. Om vi nu ska prata om så här, jämlikhet i till exempel filmbranschen. Mm. Vems historier berättar vi? Vad är det för manus? Vad Vem har skrivit dem? Mm. Är det liksom Lars von Trier? Eller kanske en kvinnas perspektiv? någon mm. gång? Vem får regissera filmerna? Det mm. det. är ju det. Vem får liksom, hälften av, av medlen, finansiering, makten? Det måste bli jämställt. Mm. För nu vill vi inte längre se kvinnor på det här sättet som blir slaktade konstant i film. Välrutat. Tack snälla för att du kom hit. I Tack ska jag. Och, och, underbart tycker jag att du har fått så fina reaktioner på ditt tal. Ja. Tack. Tack.